Lasse Kroner avslöjar nu sin kärlekshemlighet. I Julstök med Kroner berättar programledaren om sin första kärlek. Han berättar att han var tonåring när fjärilarna i magen uppstod. Brynolf och Brynolf Ljung, som gästar programmet försökte sedan lista ut vad ungdomskärleken hette. De gissade på Annika, vilket visade sig vara helt rätt. Till Lasse Kroners stora förundran.